Vilket indexvärde visar att priset jämfört med basåret har ökat med 20 procent? Och då är det ju så här att vid basåret så har vi index 100. Så om vi ökar värdet då eller att priset ökar med 20 procent så betyder det att index blir 20 mer än basåret, alltså 120. Så svar Index 120